Vadå, ser du oss inte? Men jag trodde att ni inte hade den elaka häxan i väst! Vi har varit hos henne. Och hon lät det gå! Hon kunde inte stoppa oss, hon smälte. Smälte? Det är fantastiskt! Vem smälte henne? Dorothy gjorde det. Fantastiskt! Och vi har haft det som bevis! Var är du? Jag är överallt! Förvånligt dödliga, så jag är osynlig! Vi är på mig för våra önskningar uppfyllda, som du lovat. Vad har jag lovat? Du lovar skicka mig tillbaka till Kansas. Du lovar ge mig en hjärna. Du lovar ge mig ett hjärta. Du lovar ge mig.